Oj, du slog ihjäl sig alltså. Ja, alltså det var jobbigt. Väldigt jobbigt. Jaså? Ja, det är konstigt. Hur kan det fixa sig? Med handboll. Vad händer där ute? På handbollsplan? Ja, man spelar med en sån här liten boll. Så spelar du 6-6. Så ska du försöka göra mål på... Ja, hur stor är målen? Så stora. Ja, just det. Men så det är så bra. Spela handboll. Ja, jag tycker det är kul att spela handboll. Det är därför jag gör det. Jaha. Är det konstigt med det? Inget konstigt med det, nej. Det är bara roligt. Roligt och man lär sig mycket. Och roligt att umgås med kompisar. Så trevligt. Mm. Tack. Och det är intervju och kallas för ny äventyr. Och nu, jag heter Hampus Simonsson. Och tack, godnatt.